Vad fick du för utdelning förra året? Vet du vad jag fick? Nej. Hur mycket lön tar du ut? Jag vet. Jag har också tagit ut piss mycket lön för min ränta har gått upp. Alltså eller ränta, amortering och avgift. Vänta, du driver? Pengar. Du driver? Nej. Men vänta, du fucking Nej. Driver? Men bara för din lägenhet? Bara för min lägenhet. Hur stor är din lägenhet? 92. Kolla, jag är broke ass bitch. Men gud, du är så fattig. Ja, det är helt sjukt. Räntan klarar mig, jag säger till er. Var glad att ni bor i hyresrätt. Alltså jag kan säga så här. Nej, här den här räntan. Gud, jag gjorde den här videon för jag trodde du var rik. Va? Du, någon, vem är du? Jag är broke. Men vet ni vad, vi har samlats här idag med en fucking legend. Ash. Vill du presentera dig själv? Hej! Vill du sjunga lite? Vad ska vi sjunga? Den där Lejonkungen. Du är så bra! Alltså det där är det mest hyllade framträdet jag någonsin gjort. Nej men alltså jag blev chockad, jag trodde att du mimade. Och Alice bara, nej han sjunger. Nej han sjunger. Sjung lite. Can you feel the love tonight? Varför inte satsa på det här? Nej men jag är inte så jävla bra. Okay. Jag hade övat. Okay. Men idag ska vi inte sjunga utan vi ska faktiskt prata om era opopulära åsikter. Vad är en opopulär åsikt? Typ att säga jag gillar inte godis. Då blir jag upprörd. Va? Förstår du? Abbo, du och jag är kompis. Jag gillar inte godis. Du fucking driver. Jag är en chipskille. Oh my god, popcorn. Nej! Ja, popcorn. Jag älskar popcorn. Men vet du vad, jag älskar chips också. Men om man inte gillar godis, då klickar inte vi alls. Alltså, då vet inte jag vad jag gör här. Alltså såhär, om det dyker upp en godispåse, det är inte så att jag bara, utan att man tar några stycken. Men du köper inte? Jag köper inte. Jag kan inte, jag kan inte komma ihåg sist jag köpte en påse. Och jag blir upprörd bara vi först då köper jag hellre naturgodis. Åh nej, du är den! Och du har ingen personlighet. Nej. Gud, du är verkligen inte den som man tror. Nej, allt är fasaden. Okej, vi kör igång. Ja. Killar med egna sparkcyklar är ibland det osexigaste som finns. Ja. Och jag kan faktiskt hålla med. Alltså de har en egen voj. Ja, tänk alltså, dig det. Och han går och bär på den. Oh, och låser den. Och alltså bara... så här, om du har en cool, ett coolt transportmedel. Alltså jag har haft diverse transportmedel innan jag tog körkort. Men vadå? Jag har haft som en sån här enhjuling. Ja, jag nej, det är lite osexigt. Fat glider. Alltså jag har bara grejer som jag har fått gratis av företaget. Ja. Men en sån här, ta en voj bara. Ja, ta en boj! Ja. Det är exakt så! Man bara säger, vad håller du på med? Det känns också som att man är lite ficktjuv när man åker på sin sparkcykel. Men det är bara osexigt! Ja, att nej, du tycker typ att du är lite cool nu, förstår du? Ta en fucking boj! Köp en bil! Ja, ja! Men jag ska inte säga något, för i 29 år så hade jag inte ens körkort eller bil, utan jag åkte sparkcykel. Ja. Men jag fatt, alltså, om jag kommer hem till någon och ser sparkcykel i deras hall, då hade jag bara, varför? Ja, men du vet, jag hade varit på en dejt, varit jättelycklig med den här killen, och så kommer man in och bara... Han hade som satt upp på laddningen. Åh nej, gud, det där är sån ick med mig. På laddningen i hallen också. Ja, den står där bland skolan. Liksom. Och det står en boj ute på gatan och väntar. Ja, nej, han nej. Nej, gud, det här blev en sån ick för mig. Ja, nej, alltså kasta honom. Ja. Jag blir mörkare. Kasta honom. Är det verkligen så fel att vara otrogen så länge ens partner inte får reda på det? Jag har inget att säga om honom. Alltså den här personen, jag har inget att säga. Alltså om jag ska försöka vara djävulens advokat här, ja. Som det heter. Och det finns ett klassiskt ordspråk. Det man inte vet om. Det lider man inte av. Exakt. Ja. Så om det är någon av mina tidigare partner som har varit otrogen mot mig. Säg inte till mig för jag vill inte veta. Låt mig leva mitt liv i lugn och ro. Men det sagt, ja. Det är så jävla fel. Vad fan tar du upp det? Ja verkligen. Men får jag fråga dig en grej? Säg. Om du ska vara helt ärlig nu. Helt ärlig. Du vet, det är ingen som lyssnar. Det är bara du och jag. Ja, förstår du? Det. Tänk så här nu. Jennifer, vem var det som var Jennifer Aniston. Jennifer Aniston. Vem är det nu igen? Det är The GOAT. Men vad, är det din crush? Jag älskar henne. Men vad, jag tyckte inte hon var så snygg. Men nu är hon ganska gammal, men jag älskar henne. Är det din crush av alla men du väljer? Hon har varit sen jag var liten. Så Beyoncé eller hon, du väljer ändå henne? Nej. Nej, precis. Men jag gillar hon inte. Men nu säger Beyoncé, hon knackar på och bara, ah. Vill du ligga lite? Du har tjej. Ja, ah, jag säger, one moment please. Älskling, det är slut! Nej, jag vet, nej, alltså det är klart som fan att det är liksom... Exakt så! Oh, det måste jag inte fatta. Jo, om jag alltså, har flickvän... Jag ska vara ärlig, hade Beyoncé knackat på John, ja. Då hade jag varit såhär, John, kör! Ja, alltså, men, vet du vad? Men det är också, om Justin Bieber kommer hem till mig och säger, can I have sex with a girlfriend? Så yes, of course. Yes, of course! Jag ska bara bädda om till dig. Men det är fortfarande fel. Ja, det är klart. Inte rätt. Vi måste ju sitta här och säga att det är fel. Men det är fel. Det är liksom inte en åsiktsfråga. Nej. Är himlen blå när det inte är grått? Eller är det grått i Sverige? Ja, det är, ja. Är det fel att vara otrogen? Ja, det är. Ja. Vi går vidare bara. Ja. Jag tror inte vi ska gå in djupare i det här. För det kommer hamna någon annanstans. Hatar modet med alla gravida som skulle se upp magen in public. Det är jag. Vadå in public? Du menar men på Instagram? Men du vet, när jag var gravid, det enda jag gjorde hela tiden var att gå i kroppar eller grejer. Och typ jeans och visa magen. Men var det liksom en flex?
Nej, men det var väl snarare typ att det är lite trendigt, förstår du? Ja, det är grej. Ja. Men jag tycker det är nice. Men varför stör sig folk? Men det är också så, varför stör sig folk på det? Man bara kollar inte bara. Ja. Men det sticker. Eller har inte det bara. Ja, eller har inte. Eller vadå, så här? För mig är det så här, varför, hur kan det störa folk? Alltså jag försöker tänka på så här, om det finns någon trend jag kan störa mig på. Jag kan störa mig på det, jag är så väldigt dock. Ja, men varför stör du dig? Varför kolla inte då? Nej, men nej, jo, men lyssna, men det kan vara så fucking fula grejer. Ja. Till exempel de här ballerinaskorna som är uppdelade i två, så det ser ut som en jävla kameltå där fram. Då blir jag så här, det här är så fucking ful. Ja, jag vet vilket du menar, jag vet exakt vad du menar. Jag bär ett skämt om att man kan lägga sig i visitkort. Det är så fucking fult, du kan inte mena allvar. Jag hör vad du säger. Du kan inte mena allvar. Men samtidigt... Och visst, jag kan titta bort, men jag stör mig. Nej, men du kan ha en åsikt om att du inte tycker att det är snyggt. Mm. Men det är inte med att störa, att går du runt och tänker på det. Nej, det gör jag inte. Men jag kommer ju säga till personen bara att du kan inte mina allvar. Det är skitfullt. Jag tror att det handlar om vem man är. Om man, är man cool nog, då kan man ha dem. Mm. Det är hade du kommit in med såna här kameldojor? Jag hade inte ifrågasatt det. Jag hade bara, det är det som är det. Nej, fast du hade ändå sagt så här. Du hade ju ändå kunnat lägga en kommentar och jag kommer kunna ta den. Jag hade bara lagt den till sitt kort. Ja, exakt. Och jag hade klämt hårdare. Nej, men jag fattar inte varför man stör sig. Hur det kan alltså jag har aldrig låtit det påverka mig negativt. Vill folk visa sin mage för de vill göra det. Oavsett om de är gravida eller inte. Ja. Nutella är överskattat. Fuck off. Nej, jag tycker exakt så här. Va? Ja. Alltså så här. Nutella är otroligt gott. Nej. Det är otroligt. Nutella för mig är fake choklad. Fake choklad? Ja, det är fake choklad. Alltså ge mig vanlig mjölkchoklad. Det här smakar fake. Så du menar att du går och köper sån där marmorrute i sån kaka? Ja, jag menar det. Och så lägger du det på macka. Nej. Men Nutella på macka är fruktansvärt äckligt. Det är det till för. Och fy fan vad äckligt. Usch. Nej, det är otroligt. Nej, men säg macka med Nutella. Alltså, jag kan inte minnas sist jag åt en macka med Nutella på. Men jag kan lova dig att sist jag åt det så tänkte jag, för fan vad gott det är. Är det så? Ja. Ja, för jag tycker att det där är fruktansvärt skarrigt alltså. Ja. Nej, alltså, jag vet inte om jag skulle kalla det. Jag tycker inte det är överskattat. Jag tycker inte det är underskattat heller. Jag tycker det är det ska vara. Nej, jag tycker verkligen att det är överskattat. Vad tycker ni? Kommentera det där. Tacos är inte gott. Hur mår du? Nej, men det här söker jag. Ja. Prata med men jag kommer inte ens prata om det här. Nej. För att jag känner att vi måste gå vidare. För det här är för mörkt för att tala om. Ja, det är tacos. Alltså, vadå? Det finns ju olika, om det är något ogillat tacos, ta bort det. Ja, men ja verkligen, det är så många olika ingredienser, ja. Så du gillar väl något av ja. Det? Men det där är, det här är ju andra problem som jag tar ut. Vi har snott ut på mig. De har egentligen mig, det är det grejen. Ja. Och fy fan. Hon har liksom stört sig på kvinnor som går visa magen. Oh, och nu tar hon ut det på dig. Men tacos sen. Ja. Och fy fan, det har inte med tacos sen att göra. Nej, stackars tacos. Hon äcklas ju av mig. Okej, en till matgrej. Ja. Till korvstroganoff äter man makaroner. Vilket nej. Under dig, ris. Ja, ris. Ris. Jag skulle dock kunna ha pasta. Men jag tycker men då inte är det inte korvstroganoff längre. Nej, jag då är det någon form av korvpasta. Ja, jag håller med. Ris. Ris. Den här är fel. Ris. Men sen är det säkert gott. Mm. Och jag tror inte det är äckligt med korvstroganoff och makaroner. Makaroner är dröm. Jo, men det är som du säger, då blir det pasta med någon sås. Ja, och falukorv. Okej, kallprat är det stelaste jag vet. Varför ska man verka så ordentligt? Jag håller med. Ge mig ett exempel. Men typ så här du vet, när man sitter och kallpratar, man är så här, jag skiter i dig, du skiter i mig. Ja. Varför ska vi sitta och hålla på och låtsas? Man borde bara sitta och scrolla TikTok istället. Nej, men jag exakt, man bara, fan, jag har mycket att göra, men ändå ska jag sitta och låtsas bry mig om dig, och du vänta. Skiter i. Jag har en granne, jag hoppas inte han ser det här, eller hon, hen. Jag har en granne som alltid ska prata. Nej. Och jag vill inte prata med den personen. Nej. Jag vill inte veta av den personen. Den är säkert en jättebra människa. Och är otrolig på alla sätt. Jag vill inte, den ska inte, han eller hon, ingen vet. Nej, det är han eller hon, ingen vet. Men, jag vill inte prata med den. Jag kommer hem efter att ha jobbat 16 timmar. Jag vill inte veta hur du mår. Nej, jag vill vara själv i fred. Det är därför jag har lurar på mig. Och det finns inget värre. Det finns inget värre på mig. Och jag har stora Apple-hörlurar, sådana AirPod Max. Noise cancellation, allting. Det ska utstråla större. Ja, större. Jag hade kunnat haft AirPods, men det är inte tydligt nog. Så jag hade bara jättestora hörlurarna. Och de bara, och jag var så fuck off. De bara, och jag bara tar av. Det var här och hur går det med träningen? Jag bara, men skit i det. Jag bara så. Hemskt. Vet du vad? Jag brukar också, när någon gör så här så brukar jag visa att, vet, att det är jobbigt också. Så att de verkligen lär sig att det är så här, vänta mamma, du vet, jag pratar i telefon. Så det är så här, vad var det du ville? Vad ska du äta idag? Inget. Du måste vara jobbigare för dig som tjej. Du måste bli approachad mer än vad jag måste. Förstår du? Ja. Det är jävligt irriterande. Oj. Och folk som vill ragga på det sättet, det är också så här, stick! Det alltså, är galen. Det är också en grej som är så här, du kan inte ragga med någon som har hörlurar på sig.
Nej. Jag tycker inte det här, du har hörlurar på oss med större ägg. Ja, och jag vill verkligen inte veta av dig just nu. Hade man inte haft hörlurar, alltså om jag ser en tjej, säg att jag ser den vackraste människan någonsin. Mm. Jag går, hon är så vacker att jag börjar halta, så jag bara, så vacker. Men har hon hörlurar på sig, jag kommer inte störa. Nej. Det är som på gymmet. Nej, och jag kommer nog in, störa mig på det ännu mer om du börjar halta också. Då tror jag att du ställa sträck på det för fan. Okej, nästa. Jag stör mig på astmatiker eller människor med mycket allergier. The fuck? Så var det deras fel? Låt dem vara. Fast vet du vad? Det... Får jag smyga in bara en liten så här? Men då är det så att ibland kan det vara lite gnälligt. Men då, hon sitter på tunnelbanan och någon bara... Och hon bara, usch, vad gör du? Alltså, det är inte han eller hons fel. Men det kan vara så här, det är folk som... Det, alltså, tänk dig att vara så här, det finns ju folk som är allergiska mot... Astma. Har du astma? Jag har inte. Har du det? Ja. Har du sånt? Ansträngningsastma. Okej. Men nu är det någon som hatar mig. Men jag fattar inte, det finns ju folk som är allergiska mot så här, faktor typ el. Va? Det finns folk som är allergiska mot el. Men det där är ju bara bullshit. Nej, de är det. Och så bor de i skogen. Men vad då allergiska mot el? De är allergiska mot elektricitet. Jo, nej, men vet du vad? Jag är så här, jag går inte på det om du är allergisk mot mjölk eller astma och sånt. Men någonstans får vi dra en gräns. Alltså, vet du vad jag har tänkt på? Jag har aldrig hört att någon var allergisk mot el. Ja, det är sant. Kommentera det där, ni som vet. Det är sant. Folk är allergisk mot el. Men vadå, bor de i skogen då är helt mörkt eller? Nej, men de har liksom ingen el. De har ingen telefon. För de är allergiska. Strålning, de har specialtelefon. Men det måste vara fruktansvärt jobbigt. Ja. I alla fall i dagens samhälle. Ja, så de får man inte störa sig på. Nej, för vi har så mycket el i det här. Ja, det är verkligen, det är bara el. Men, vet du vad jag tänker på? När jag var liten, ja. Jag tänker på det, och jag tänker på det ofta. När jag var liten, det fanns ingenting som hette gluten eller laktosintolerant. Det Nej. Existerade inte när jag gick. Men det är det här jag försöker säga till dig. Du vet, i dagens samhälle så blir det ibland som att folk blir kär. Man hittar mer och mer saker. Ja. Förstår du? Det är så här... Nu kan vi döpa allt till alla saker. Ja. Alltså jag säger inte att det är fel. Men Nej. Jag undrar bara, vart var det när jag gick i grundskolan? För jag har inget minne av att bara, Lisa är laktosintolerant eller gluten på specialbröd. Det fanns inte. Nej. Alla åt samma knäckemacka. Ja, jo. Alltså det var så. Jag vet. Eller åt man inte knäckemacka? Mm. Nej, men man blev röd runt munnen. Men jag vet. För att jag vet inte, jag tror att det finns mycket grejer som folk gör till en större grej än vad det är. Jag är också lite... Men till exempel om Ivy skulle bli gluten då så vill ju jag att det finns ett annat knäckebröd till henne. Ja, men det fanns sånt alternativ. Det var som att det var någon som kom på det på vägen. Men det var ju att antingen äter du eller äter du inte på vår tid. Aha. Och nu finns det 5 olika alternativ. Aha. Med socker, utan socker, med mjöl, utan mjöl. Ja, det är väl så. Bra. Ja, det är jättebra. Ja. Är du allergisk då? Nej. Inget alls? Inget alls faktiskt. Nej, inte är heller. Du? Nej. Nej. Inte el. Inte el. Tack Gud. Tack Gud för det. Men ja, fan, men det är också, då är vi också bortskämda. Jag vet. Vi skäms på oss. Ja, verkligen. Om ni är allergiker, vi ber om ursäkt. Ja, verkligen. Men jag tror att vi som inte är allergiska på något kan inte föreställa oss hur det är att vara. Nej, faktiskt. Så vi kan inte yttra oss och fråga. Nej, jag tror inte vi ska gå in som sagt djupare i den här heller. För det blir bara värre och värre. Om jag säger nu så känner jag bara att det blir bara värre och värre. Vi är allergiska mot det här. Ja, vi har 2 grejer kvar. Så nu kör vi. På spåret är ett så jävla tråkigt program. Finns det fortfarande? Det finns fortfarande och det är oändligt mycket människor som kollar på. Vad gör man på det? Det är, man sitter i ett slags, bur och så ska man gissa vart tåget är. Vilket tåg? Alltså det är tåg på en skärm. Och så ska man baserat på ingenting lista ut vart man är. Ja, men det låter ganska trevligt. Jag tror att det är det. Men vadå, det låter väl jättetrevligt. Vadå, ser man natur och så då? Ja, vi ska inte skriva något där på spåret. Men vadå, det tycker jag känns ganska trevligt, det programmet. Men det är ju väldigt förmodligen. I säsongen, nu ska vi se, det är folk tävlar liksom. Vart är vi på väg? Vad, det här tycker jag det här är Sveriges mest populära fråga. Här är en artikel som kom för 22 timmar sedan. På spåret sågs av över 2 miljoner. Bra siffror för Carina Berg. Jag vill bara säga att de kommer få en till tittare. Ja, det är jag. Men jag tror inte det är bara. Jag tror att det är en frågesport som har med tågspår att göra. Och jag vet inte hur mycket man ska gissa på vart man är. Men det är i alla fall fett populärt och det är många tanter och gubbar. Jag ska ge en chans. Det säger jag till dig. Ja. Äckligaste som finns är när föräldrar bjuder på fika som deras barn har gjort. Jag håller med. Nej, jag har aldrig varit på en sån. Jag vill aldrig gå. Nej, det kommer inte. För man vet ju att så här, typ om Ivy bakar nu. Ja. Så allt som går in. Hon är 34 minuter. Inte nu. Men sen. Om hon bakar någonting som ska in i ugnen där bakterier dör. Då äter jag gärna. Okay. Men du vet, chokladbollar och sånt där. Där hon ska stå och rulla sina liksom händer. Ja, det finns lite spår av kanske snor. Snor och allting som ramlar ner där. Ja. Jag tror ingen ska äta dem. Nej, okej, så bjuder inte bort. Vad hemskt att du bjuder på det. Men jag kan liksom inte förstå då människor som är såhär, den här bakade Theo igår. Ja, varsågod, jag vill helst inte ha den faktiskt. Nej.
Men är det som du trodde det var att ha barn? Ja, fast en större omställning faktiskt. Men så är det. Vad är det värsta? Det värsta är att du inte har någon egen tid typ. Nej, vet du vad det värsta är? Berätta. Sömnen. Ah. Att hela tiden, alltså du vet, sen Ivy kom nu i 5 månader, ja. Har jag, alltså jag har aldrig inte natt sovit längre än 4 timmar i sträck. Och det är mycket, vill jag bara säga, för att ha en bebis. Okej. Alltså Kinsens bebis har gått liksom varannan timme, förstår du vad jag menar? Ja. Jävlar. Så det kan vara värre. Men hur mycket, delar ni liksom 50-50 på? Inte sömnen. Intressant. För att han jobbar ju och går upp liksom 6 på morgonen varje morgon. Vad jobbar han? Han är faktiskt rekryterad för hela Sats Sverige. Ja, okej. Okay. Ja. Har en sån? Kan jag fixa jobb till mig? Ja, exakt. Nu när räntan har gått upp. Jo, tänk, du behöver ett extra jobb. Nej, men så att vi delar 50-50 i övrigt förutom okay. det. Men eftersom jag ammar så är det också så här, varför ska jag anta nätterna? Det är ändå jag som så, du, så om ditt barn gråter på natten, då går du upp och ammar så hon somnar då? Exakt. Varje gång? Varje gång. Jag ammar kanske inte varje gång. Har din kille druckit i bröstmjölk? Nej, man har smakat. Ha, ja. Vad tyckte han? Sött. Sött, ja. Okay. Men det var ingen höjdare för någon av oss, för jag smakar också. Men vet du, vill du smaka? Nej. Men jag såg en grej, vi pratade om det i podden, att det var en man som drack sin kvinnas bröstmjölk. Och han gjorde jag tycker det. Att det är lite sådär. Men han gjorde det typ flera år. Och sa att han hade bättre hy än någonsin. Men usch! Ja, det var sjukt. Och så googlade vi förut och visade att då kan man kan få syfilis av det. Ja. Men du vill inte ha, eller? Nej. Men med det sagt så avslutar vi, tycker jag. Ja. Det var väldigt kul att göra den videon tillsammans. Vi har väldigt bra dynamik. Ja, det tycker jag. Det är bra tempo. Skoj! Gillar ni det här så får ni kommentera det. Och då ser ni oss säkert här igen. Ses snart! Puss och kram! Hejdå!